Nej, usch och fy och blä vad kallt det är. Jag fryser nästan ihjäl. Ja, jag kan väl gå ut och hämta ved igen då. Men det här är för sista gången, okej? Ta inte för lång tid på dig bara. Alltid samma visa. Alltid ska bara jag ta ved. Nej men oj. Vilket träsk. Ja du. Men oj, hur ska jag hoppa över den här floden? Ja, det finns ju stenar jag kan hoppa på. Hej. Ser du vad bra det gick? Oj, oj, oj. Den skogen är verkligen läskig. Tror jag hittar någon ved här inne? Nej men, vilket läskigt träd. Uff.